Det var en gång en prinsessa som hette Belle. Hon var smart och ärlig. Hon älskade att läsa och hon drömde om att få se alla de spännande platserna hon läste om i sina böcker. Hon hade glänsande brunt hår, honungsfärgade ögon och hon var så modig att hon inte ens var rädd för förtrollade slott. Hon tog hand om alla och hon var den enda som kunde förvandla ett odjur till en prins. Hon är Belle, en äkta Disney-prinsessa. Glöm inte att besöka prinsessornas hemsida för att delta i månadens tävling. Se regler och villkor online.